Hejsan, kan jag stå till tjänst? Ja, var är jag? Du är i en zooaffär. Ja, då skulle jag väl kanske vilja titta på en papegoja. Nej, tyvärr, vi har inga papegojor, de är slut. Men av en tillfällighet så har vi fått från Brasilien en sjungande hänggädda. Kan det vara något? Ja, det låter ju intressant. Kanske man kan få se på den då. Ja, det står just framför den. Här har vi honom. Göte. Göte, hänggäddan, jaha. Vill du höra ett litet smakprov? Ja, tack. Det kan ju alltid vara trevligt att höra nästa sjunga. Tack. Göte, ge kungen smakprov. Sjung då för helsike. Ja, det hörs inte mycket inte. Sjung då! Jaha, ändå blir Novak, jaha. Ja, vad kostar den då? 4 kronor, tar vi nu. Ja, jag tar väl den då. Tack. Ja, fast att det går bättre än den där hängstaren jag fick förra veckan. Ja, det gör nog. Alltid kul att göra affärer med alfabetet. Ja, tack då.